Carina Berg, välkommen. Tack snälla. Du, det här med Bergflyttarin, ytterligare en säsong, det var ju din idé. Du kom på det här. Ja, precis. Jag och en kille som heter Peter Eriksson som jag jobbat med på morgonpasset. Han jobbade då på Strix utvecklingsavdelning och jag var uttråkad. Mm. Och så satt vi och fika och så här, jag vill göra något som är så här och så här och så här. Ja, lite så och så och så, sa han. Ja, precis. Och sen började vi skriva på servetter eller vad det nu var. Och sen blev de där servetterna post-it-lappar på en hel vägg hemma hos mig. Där vi hade Lill-Babs som exempelprogram. Där vi ville vara så här. Och då kommer jag till Lill-Babs. Och sen sover jag kvar. Ja, det gör vi. Så höll vi på så här. Och till slut så var det ett program som vi tyckte, men det här är det. Hur presenterar man det på ett ödmjukt sätt? Att det... Ja, nej men du menar det för dem vi vill flytta in hos eller för TV4? Nej, för TV4. Att bara, jag vill... Ja, vi tänkte att vi struntar det där med ödmjukt. Och så var det Peter som är en man med många bra idéer. Som sa, de kommer få höra så mycket olika såna här tv-pitchar de här dagarna. Vi måste göra någonting annat. Vi kan inte bara komma dit och säga ja, hej. Och sen hade vi tänkt oss det här. En bild här på Carina där hon ser lite snäll ut och går med en väska. Hur ska de kunna förstå? Så då budade vi, kvällen innan de skulle på den här pitchen, så budade vi pizzor till alla chefer på TV4, fast till mig. Hem till dem, till Carina Berg, care of Janne Scherman. Så det var så mycket pizzor som bara blev stående. En pitch pizza kanske. Ja, det var faktiskt det. Skriver ni liksom kontrakt och sånt där om att du inte ska avslöja om någon av kändisarna har en analsalva i badrummet och sånt? Nej, det står inte i kontraktet. Jag tror att man får se det som någon slags typ av god kutym. Och om jag vill bli långlevad i den här branschen så finns det ju vissa saker som jag känner att de kan få behålla sig för sig själva. Så tycker jag inte att det är så märkvärdigt. Nej, med analsalva just. Nej, men pöben kanske gör det. Men det kommer ingen avslöjande bok hur som helst. Nej, tycker du att jag ska göra det? Det tycker jag inte. Nej, men då gör jag inte det. Du har säkert fått frågan massor med gånger, men om... Skulle folk få flytta in hos dig? Alltså, ingår det i avtalet? Är det... Inte folk. Men de kände så att du har flyttat in hos? Ja, det skulle vara sjukt kul. Jag funderar på två saker. Antingen om jag skulle göra ett bergflyttarhem. Där jag flyttar hem till mig själv. Och ja, intervjua då antingen mig själv eller Christian. Och den andra idén som jag har är att jag borde bjuda hem alla 40 som jag har varit hemma hos nu. Hem till mig på en översovningsfest. Det vore så sjukt kul. Det kanske inte ens behöver filmas. Nej. Men tänk vad roligt det skulle vara att ha alla de där 40 där. Jag menar, då har man ändå liksom Laila Bagge och Arne Weise. Ja, det är ju... vilket team. Mycket diskussioner hade det blivit. Ja, men herregud vilket kackel. Vad skulle du städa? Skulle du städa undan Christians analsalvor då? Ja, de lägger jag i den stora analsalveburken. Jag vet inte varför jag snöd in på det. Nej. Du gör ju en podcast också. Ja. Med Jenny. Mm. Hur går din spaning, dina spaningar till som du tar upp i, eller ämnen? Jag konsumerar ju en hel del nyheter under veckan som har gått. Så dels är det ju sådana saker som vi tar upp, saker som vi har tänkt på i veckan. Ibland skriver jag ner i telefonen så här, gud, den där nyheten är väldigt sjuk. Men lika ofta så är det ju någonting som händer där och då, mellan mig och Jenny. Om Jenny bollar upp någonting. Och det är också därför som vi alltid småljuger lite i våran podd, för att vi inte helt har täckning för allting. Mm. Men det är vi också öppna med, att det vi säger där är 79% sant. Man kan inte använda dem som källa om man håller på och skriver ett skolarbete till exempel. För att man kan, ofta så är det som en nyhet, man plockar upp någon rubrik, man kanske har en halv ingress i, sen så fyller man på lite själv. Täpper till hålen. Hur tog ni beslutet att det skulle filmas? Eller det kanske inte var ert beslut? Nej, det var ett förslag från TV4 och vi sa, ja men om vi ändå gör podden så kan vi lika bra filma den. Tycker du att det finns ett mervärde i att man filmar? Alltså både och, tycker jag. Mm. För att jag gillar ju den här intima närheten och jag gillar också det här beskrivandet att du får se det framför dig själv. På något sätt. Det är därför man läser en bok, för att man kan skapa sig egna bilder och sådär. Det kan jag tycka är tjusningen med radio också. Men det som är fint med den här podden är att de som vill ha det, stimulera sinnet, synen, kan ju göra det. De andra kan lyssna på iTunes när de är ute och går med barnvagnen eller hunden. Liksom. Det följer i senaste avsnittet där när ni hade en analog början. Ja.
då förstår man ju inte vad du pratar om när du håller upp en grej framför kameran om man bara lyssnar på den. Nej, exakt. Måste man titta på den också för att förstå referensen? Ja, just det. Det ska vi skärpa oss med, har vi bestämt. För det pratade vi om sist, så här kan vi inte ha det. Varför tror du att det är så stort med podcast nu? Jag vet inte. Jo, eller ja, jag kan tänka mig att i podcasten, så det är ett forum där människorna som har startat den här podcasten själva bestämmer vad som ska sägas. Man är helt med och sätter agendan. Och i och med det så blir det en ganska trygg, ett tryggt rum att vara i. Och när man är trygg, när en teori har, då kan du vara mycket mer öppen. Du kan vara mycket mer intim. Så att jag tror ju att det finns... Om du ser en intervju med någon, om du ser en intervju i tv med Fredrik Wikingsson, så lär du känna honom liksom på ett sätt. Men om du lyssnar på hans podcast så får du ju hela spektrat av honom. Alltså han berättar ju precis vem han är. Han är ju helt fri i sin podcast. Och samma sak med Jenny. Liksom, du får ju en hel dimension av Jenny Strömstedt. Det blir en hel människa på något sätt. För att man vågar det. När man inte har någon som... bedömer och någon annan som sätter agendan. Kan du ångra vissa grejer som du säger på den? Eller kan du känna att du blir lite för naken ibland? Nej, egentligen inte. Jag tycker att det är ganska befriande att ha den kanalen. Jag tror att jag har ett behov av det också. Jag har ett behov av att nyansera mig själv. För jag kan själv tycka när jag läser en intervju med mig bara så här, shit vad platt. Låter som en jävla teflonpanna liksom. Men jag tänker, kan du inte kombinera Berg flyttar in kanske i nästa säsong med podden? Alltså att du flyttar in hos kändisar, du och Jenny. Ja. Och så spelar ni in avsnittet med den kändisen ni flyttar in hos. Ja, just det. Så Berg flyttar in med en podcast och så får de vara med. Med TV-team och Jenny Strömstedt. Jätterörigt skulle det bli. Oerhört rörigt. Men ändå fint på något sätt. Lyssnar du själv på podcast? Ja, det gör jag. Jag är verkligen periodare. Men jag har ju lyssnat mycket på mig själv. Nej, men jag har inte lyssnat så mycket på... Jag har lyssnat på Filip och Fredrik en del. Jag har lyssnat på Christians podcast förstås. Jag har dock ännu inte upptäckt utländska podcast. Gör du det? Nej. Nej? Inte än. Jag har hört att det finns mycket bra att hämta. Jag vet. Jag längtar till att Sarah Silverman ska starta en podcast. Mm. Den kommer jag att lyssna. Jag har hört mycket, men det känns som att det är ett stort steg att ta. Ja. Jag vet inte varför. Nej, jag vet inte heller varför. Det kan vara språket. Det kan vara. Men avslutningsvis, jag brukar fråga, vad är det konstigaste du har ätit? Men dig fråga, vilket ställe är det konstigaste du har sovit på? Och då menar jag inte bara i programmet, utan i ditt liv. Nej, men alltså det är faktiskt i... Det konstigaste stället jag sov på, det ägde faktiskt rum i Berg flyttar in. För det var nämligen på... typ 3 mil norr om polcirkeln. Nej, ungefär. Vid Torneträsk hemma hos Börje Salming. På golvet. På en renfäll. Och inget mer. Det låter lite mysigt. Jo, det var det. Men det var svårt med värmen. Vi var ju hela teamet som låg där och vi hade liksom bara råd. Men man värmer bara upp ett rum då. Där. Man kan liksom inte hålla på och värma upp flera rum. För det fanns ingen el och ingen vatten och sådär. Så då eldade vi brasan, så vid ett tillfälle på natten var det 16 grader och vid ett annat tillfälle var det 29. Det lite jobbigt. Men för det går ju en myt om att du sover på hotell och inte alls sover över hos kändisarna. Vad säger du om det? Var kommer den ifrån? Jag vet inte var den kommer. Den kommer säkert ifrån att det faktiskt ibland har hänt att jag inte sover över. Så det blir säkert så. Men oftast så gör vi det. Det fanns inga hotell där uppe i Torneträsk. Nej, precis. Men oftast så sover vi över på riktigt för att det blir roligast så. Det ger liksom en annan känsla. Och då kan man också få... Man kan lära sig helt andra saker om en människa. Som den här säsongen hemma hos Laila Bagge, så är det så här, ja, hennes man snarkar oerhört högt och mycket. Och det börjar 2. Och då vet man det. Då får jag säga, ja, men då, jag vet hur hon lever på ett helt annat sätt. Liksom. Så det är roligast faktiskt. Tack för att du kom. Tack för att jag fick komma. Jättekul.